Vem är du? Jag är ditt samvete. Jaha, vad vill du mig? Har du tänkt att källsortera den där, eller? Källsortera? Nej. Tänkte väl det. Om du källsorterar din dagstidning så spar du lika mycket energi som att koka 38 koppar kaffe. Det tar 450 år för en PET-flaska att brytas ner i naturen. Ursäkta! Du vet att om du återvinner den där cykeln så sparar du lika mycket koldioxid som att köra från Karlstad till Kumla. Alltså 12 mil! Ja, men snälla, jag vill bara sova. Tänkte bara att du skulle veta det. Glöm inte att källsortera.